Hej, jag heter Evelina Grevik och jag fyller 24 år i sommar. Jag har brottats i 16 år och det här är mitt liv som brottare. Jag var 8 år när jag började brottas och det var så att min brorsa började brottas först. Och så jag satt med och kollade på hans träning och så. Och sen bestämde jag mig att jag också ville börja. Så då började jag. Jag tränar 6 dagar i veckan. Och ibland så, eller ofta så är det ju tävling och så på helgerna. Men om det inte är tävling så har jag vilodag på lördagar. En bra brottare behöver ha helheten i, liksom, den behöver både ha snabbhet, styrka, smidighet, ha kondition och även brottarteknik, då, det är ju stor del. Men om man inte om man bara har bra teknik och inte bra av det andra så är det inte säkert att man blir bäst. Liksom. Man måste ha en helhet av alla, allt olika, då blir man nog bästa brottaren. Vad tycker du om själva brottningsträningen? Är den varierande eller? Brottningsträningen är jättevarierande. Alltså jag har ju tränat sedan jag var 8 år och nu är jag 23. Och jag har liksom aldrig känt att jag har tröttnat på att träna brottning. För att det är liksom, det är så varierande. Man tränar liksom, som sagt, allt från styrka till fys, kondition, teknik, matcher. Ja, man tränar hela kroppen på olika sätt. Så nej, jag tycker det är jättevarierande och bra sport. Hur ser en vanlig dag ut för dig? En vanlig dag ser ut så att jag och min lilla syster oftast tränar ett pass på gymmet på morgonen. Sen så käkar man frukost och åker till jobbet. Och sen efter jobbet så är det oftast ner till brottarhallen och håller pass för barn och ungdomarna. Och sen så avslutar man med att träna själv. Jag älskar brottning för att det är roligt, jag känner mig hemma och det är hårt och tufft och det är riktigt bra träning. Jag älskar brottning för att man tränar hela kroppen och jag älskar att åka ut på tävlingar och alla i klubben är lika bra kompisar utanför mattan som på mattan. Jag tycker att brottning är roligt. Nu för tiden så är det ju ganska vanligt med brottning, men många tycker att det är ganska häftigt och att det är en bra sport som man får bra träning av hela kroppen. Men när jag började brottas så då var det ganska unikt och speciellt att man var tjej som började brottas, så då var det lite mer att folk tyckte att det var lite va, brottas du, du är tjej och sådär. Har det förändrats genom åren vad folks åsikter är? Ja, precis som jag sa, så när man började brottas var jag ensam tjej i klubben. Det var bara killar. Så då var det mer att en liten tjej liksom brottades. Men nu är vi jättemånga tjejer så, och det har vuxit mer och mer. Så nu är det mer vanligt att det är. Ja. Hur är det med tjej- och killuppdelningen i sporten? Just nu i våran klubb så är det ungefär hälften tjejer och killar. Fast vi är lite mer tjejer som är ute och tävlar på stora tävlingar. Har det förändrats något genom tiden att det är mer tjejer än killar? Ja, alltså tjejbrottningen har vuxit mer och mer. Det, från att det bara var jag som var själv tjej så har det ju, är vi nu som sagt hälften tjejerna i hela klubben som är ute och tävlar. Så tjejbrottningen har ju vuxit i Sverige överlag. Så det är mer och mer tjejer som
både tränar och tävlar i brottning. Tror du att det har varit en fördel eller en nackdel för dig att tränat med killar från när du började? Jag tror att det var en fördel för att jag blev mycket tuffare och fick mycket stryk av killarna i början. Så man, det har man nog tacka idag att man är tuffare. Men sen så sen saknar man ju att man har tjejer att köra med. Så man fick liksom freestyle-tekniken, liksom att man, ja, det var den man saknade lite, men annars har det bara varit fördel. Jag har 14 SM-medaljer och 9 guld, 3 silver och 2 brons. Och jag tog min första SM-medalj 2002 i 38 kilosklassen, tog jag silver. Och mitt första senior-SM-guld tog jag 2008 i 63 kilosklassen. Och jag har även 2 nordiska medaljer, 1 guld som jag tog 2007 i 60 kilosklassen och 1 brons som jag tog i 63 kilosklassen 2013. Sen har jag 2 EM-medaljer, 1 silver som jag tog 2007 i 60 kilosklassen och 1 brons som jag tog 2009 i 63 kilosklassen. Det är pris som jag är mest stolt över, det här priset. Det vann jag 2010 i en stor GP-tävling i Tyskland. Förbundskaptenen hade sagt till mig innan tävlingen att jag var tvungen att prestera bra på den här tävlingen för att om jag skulle bli uttagen på EM och VM. Och jag trodde nog själv inte att jag skulle lyckas så bra. Men ja. Jag vann hela tävlingen och fick åka på både EM och VM. Mitt bästa tävlingsminne som jag har från tävlingar, det är när jag tog mitt första senior SM-guld. För vi var 5 stycken i viktklassen och då får alla möta alla. Och det var väldigt skönt att vinna just det SM-et. För det var, man kan säga att det var 3 stycken det stod mellan. Och det var nog inte så många som trodde att jag skulle ta hem det. Men gjorde jag. Sanne från Klippan i röd trikå har varit 3 på junior-EM. Evelina i blå trikå från Linköping har varit 2 på junior-EM. Vi har så fått informationen här att Sanne Härnott från Klippans BK i röd. Som trodde att jag skulle ta hem. Nu då. Kan du beskriva hur en tävlingsdag går till? Det börjar med att man väger in då på morgonen, kanske vid 8-tiden. Och sen så käkar man och laddar upp för tävlingsdagen. Och sen ungefär vid 10-tiden så börjar man värma upp och det är som ett litet träningspass helt enkelt så man vaknar till i kroppen och blir riktigt varm. Sen klockan 11 så drar tävlingen igång. Och då är det ju alltså oftast från alla åldrar, liksom från knattar till seniorer som tävlar på samma tävlingar. Och så kan man gå mellan 2-6-7 matcher på en dag. Så man, vad är speciellt med just brottning på tävlingar? Alltså det är lite det jag sa att både allt från liksom knattar till liksom 7-8-åringar upp till mig som är senior tävlar på samma tävlingar och både tjejer och killar.
Och man åker ju dit som, alltså klubben åker ju dit liksom. Man åker ju dit för att tävla en och en. Men man åker ändå dit som ett lag. Alla hejar på varann och man hjälper varann. Även killar och tjejer, stora och små. Ja, en riktig gemenskap alltså. Det är unikt. Hur är det med brottare från andra klubbar? Får man kontakt med dem? Ja, absolut. Alltså man kan ju vara värsta ovänner på mattan och det är krig liksom mot någon som man liksom möter. Och sen, men efteråt så kan man liksom vara kompisar och prata med varann och liksom, ja, man får jättebra kontakt. Det finns ju liksom, man är från olika ställen av Sverige ändå så kan man liksom nästan bli bästa kompisar genom att ha bara varit på brottningstävling liksom. Förekommer mycket skador i brottning? Nej, det gör det faktiskt inte. Många tror att det är mycket skador i brottning, men man tränar ju upp kroppen så mycket att man är van att göra de rörelserna som, ja, som man gör i brottning. Men däremot om man kommer och aldrig har brottats innan så är det ju lätt att man kanske skadar sig om man inte har tränat upp kroppen ordentligt. Har du varit mycket skadad? Nej, jag har klarat mig ganska bra. Men min största skada var att jag drog ett ledband i knät för något år sedan. Men det var en ren olyckshändelse på träning att jag brottades med en. Och så var det ett annat par som brottades bredvid som jag fick en av dem över mig. Så det var ju egentligen inte brottningens, ja, fel. Om jag skulle beskriva brottning med tre saker skulle det vara tufft, träning för hela kroppen och alla underbara kompisar som man fått genom brottningen. Om jag ska beskriva brottning med tre ord så är det gemenskap, hårt och roligt. Vad är det som är speciellt med din klubb? Hur uttrycker den sig mot alla andra? Vår klubb, IFK Linköping, den är nog unik på det sättet att vi har väldigt, väldigt bra gemenskap. Och samma sak där, alltså killar och tjejer, alla åldrar från stora till små. Alla tar hand om alla och vi tränar ihop, både tjejer och killar. Det är liksom, ja, det är gemenskap helt enkelt. Det är nog det vår klubb står för kan man säga. Det är riktigt bra. Vad är det som får att ni får sån gemenskap? Det är nog att det är så att vi tränar. Vi skiljer inte på tjejer och killar på träningen. Vi tränar tillsammans och det är olika åldrar, samma sak där. Och att vi även gör mycket tillsammans utöver brottningsträningen. Att vi umgås på fritiden och hittar på saker utanför brottningen. Och det gör ju att vi får bättre gemenskap på klubben sen också. Hur blir alla involverade i klubben? Ja, alltså till exempel om man kollar på mig. Det är liksom att jag tävlar ju och satsar själv när jag är ute på tävlingar. Men sen så tränar jag även barn och ungdomar som är också ute på tävlingar. Så när jag själv är ute på tävling så ska jag både prestera själv plus att jag ska coacha mina, ja, mindre då, ungdomar och barn. Och det blir liksom att, ja, det gör ju vi på vår fritid dessutom att vi tränar själva och vi tränar, är tränare. Och det är även många fler än jag i klubben som gör det. Hur Eve som tränare är en väldigt glad och entusiastisk person. Nej, men hon hjälper alla och ser alla på ett sätt som jag tror att många tränare inte gör. Och hon ser allas förutsättningar. Eve som tränare tycker jag är jättebra och vi kan ha jätteroligt utanför mattan. Utanför träningar, och men när vi väl är på träningar så är det fokus på träningen. Och hon hjälper alla och hon lägger ner väldigt mycket tid på brottningen. Och hon är väldigt omtyckt av många och jag tycker jättemycket om henne. Eva har hjälpt mig genom att när jag kör matcher på träningarna så står hon alltid bredvid och säger vad jag är fel och rättar mig istället för att bara titta över huvudet. Och, ja. Eva har hjälpt mig med min brottning genom att hon alltid finns där på både träning och tävling. Eftersom hon har så höga meriter så vet man att hon kan sin sak väldigt bra och jag litar på henne till 100%. Kom igen, Eva!
Wrestling prepares a person to fight the game of life. The wrestler is the one athlete that must meet his opponent and do the battle completely on your own. No one can substitute, no timeouts are possible. He has no one to shake, screen, block or assist him in any way. There's no one to blame for his mistakes. When he wins, he must show quiet pride and modesty. When he loses, the responsibility is his. Wrestling is a true sport. In other sports, when contact is made, they blow the whistle and stop the action. In wrestling, when contact is made, we're just getting started. No other sport requires more sacrifice than wrestling. Individual, through self-denied, offers more of his character than can ever be explained. Through every trial, test and tribulation. Är det några fler i familjen som brottas? Du sa att din bror brottas, är det några mer? Ja, min storebror brottas ju, fast han satsar ju så inte längre. Han är mer tränare. Och sen min lilla syster, hon tävlar också själv och är tränare för de små barnen. Och min pappa då, han är ju fystränare för oss brottare. Och min mamma sitter i styrelsen, så alla är involverade. Har dina föräldrar brottats? Nej, ingen av mina föräldrar har brottats. Så det var liksom vi barn som började brottas och så har de kommit in på den biten i klubben liksom. Har din familj varit stöttande? Ja, absolut. De har alltid ställt upp och skjutsat till träningar, tävlingar. De är alltid med när vi åker på tävlingar. Ja, de har stöttat i alla lägen. Och det tycker jag tycker det känns tryggt och bra att alltid ha haft dem med. Jag gillar att ha familjen omkring mig. Och det är ännu bättre att de är med när man håller på med brottningen som jag gillar väldigt mycket. Så det är bara en bonus för mig att alla tycker om brottningen och engagerar sig på olika sätt. Tycker du att det känns som att ni har kommit varandra närmare genom att ni har ett stort intresse tillsammans? Ja, absolut. Det är ju... Jag tror inte det går en dag hemma utan att man pratar om brottning eller något sånt. Liksom. Det tycker jag. Tänker man mycket på vad man äter som brottare? Alltså... Jag är inte så här att jag liksom äter petig med att jag ska äta det.
Det viktigaste tror jag är när man tränar så mycket som jag gör, det är att man ska få i sig tillräckligt mycket mat. Så att man, det är mängden att man måste få i sig mycket om man ska orka träna och tävla. Och även sova då måste man ju, så äta, sova och jätteviktigt om man ska orka med att träna. Det är väldigt vanligt att man håller igen. Hur mycket kan brukar det kunna vara? Alltså, vi har satt lite så här i klubben att, liksom att barn och ungdomar som inte har vuxit klart i kroppen och liksom, ja, så där, de väger där de väger, de tävlar i den vikten de väger in i. Liksom. Det, vi håller inte på att gå ner någonting. Sen när man kommer upp och i vuxen ålder, då, seniorer, då får man väl avgöra lite själv om man vill gå ner lite eller sådär. Men själv så brukar det väl liksom vara max 1-2-3 kilo. Liksom. Det är ingen större bantning. Det är mer bara hålla igen lite grann i så fall. Är det värt det? Ja, absolut. Visst, man kan sitta där hemma en fredagkväll och tänka att man inte får äta speciellt mycket, men det är klart att det är värt det, annars skulle man inte hålla på med det. Vi vill tacka dig, Eve, för att du alltid finns där. Hur jobbiga och tröga och besvärliga vi än är, så finns du alltid där för oss. Och det uppskattar vi. Vi förstår att det kanske inte är så lätt att kombinera arbete, privatliv och brottningen. Men du lyckas väldigt bra och du lägger ner all tid du kan på oss. Som jag tror att kanske inte någon annan ledare gör för sina brottare. Och vi uppskattar det väldigt, väldigt mycket. Blod, svett och tårar, det är brottning.